den och så släpper du ut och bara håller i tampen. Precis, så hunden får göra precis som hon vill. Och så ska vi börja. Hon var inte så rolig som hon tänkte. Hon att det står passiv och titta på mig. Kom. Ja, då håller du här. Jag hanterar lite. Är redo? Yep. Titta, titta! Nej, men, men kolla! Har du sett? Ja, kolla tjejen! Nej, men nu ska vi leka! Oj, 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 oj! Och då kan vi släppa. Kolla! Ja, kolla! Här! Åh, kom, ska vi kampa lite? Kom, ska vi kampa lite då? Ha!
tjej. Ja, det var kul. Men inte på det sättet som vi ville leka. Då ska vi bara vända. Duktig tjej. Så, nu ska vi röra oss vidare här mot prata lite med gubben och killen på näsan lite grann så hon får bekanta sig med gubben. Jättebra. Jag är nöjd. Nu går vi till passagerna. Duktig tjej. Nu var du duktig faktiskt. Nej, du går på höger sida. Höger sida blir det. Nej. Rakt här. Nej, andra sidan om gubben. Så. Ja. Så där är jag bra. Ja, det andra var höger. Mitt eller ditt? Ska mysa lite. Är beskrivaren redo? Redo. Samma igen.
Duktig tjej, vad du är duktig. Ja, jävligt ljumma. Ja, duktig tjej. Ja, vad är det konstigt? Ja, vad du är duktig tjej. Ja, du är kan, ja. Kan vi göra samma procedur? Ta ett varv runt där, här, bara skramla. Så hon får titta på det och sen så går vi tillbaka till promenaderna. Ja, det där blir bra. Ja, det räcker. Så kan ja. Vi gå tillbaka. Ja, den där var ju bara ingen. Det var bara lite rolig. Det är mycket skrammer hemma tror jag med kastruller och grejer som flyger, för han var ju ingen läskigt. Jag gillar ju maskiner jag också, kan ju kan man det. Ja, det är så. Och så är det ju samma sak. Och så har du blåa pinnen. Och så, ja, och så sakta, ta det lugnt. Jag står i solen, ja. Så jag lider inte.
kommer till den bilden. Så, det där gjorde de. Var redo? Ja. Då kan du börja gå. Oj, vad hemskt det var. Vill beskriva något skott till? Är beskriva nöjd? Absolut. Då kan du gå tillbaka. Det var ju att man talade lite. Åh, vad kul. Du tyckte det var lite kul. Han var så jävla rädd när de sköt, va? Inte reaktion. Det var bara det som var problemet. Skulle bo på en...